I den bästa av alla världar skulle det inte finnas några sopor. Där är vi inte ännu, men genom att sortera och låna, laga och återanvända så mycket som möjligt kan vi minska mängden sopor. Trots det bränner vi i Sverige över 6 miljoner ton sopor varje år. Det är kanske svårt att föreställa sig vad det är för nytta med det, men låt oss berätta. Varje år behöver vi alltså behandla avfallet på något sätt, samtidigt som vi har behov av el, värme och kyla till våra hem. Så vi slår två flugor i en smäll och omvandlar sopor till energi. Det kallas energiåtervinning och är en nyttig samhällsservice som alla människor behöver. Ta den här trasiga gymnastikskon till exempel. Så sent som på 50-talet när farfar var ung hade den hamnat i en hög på en soptipp. Att våra sopor kunde bli energi var ingen som tänkte på då. Samtidigt fanns det helt andra metoder för att värma upp husen. Sopbergen blev bara större och större. Vissa av dem åker vi till och med skidor på idag. Men tack vare vetenskap och teknik vet vi idag mer om vår miljö. Så när gymnastikskon slutligen slängs hamnar den i ett väldigt avancerat sophanteringssystem. Processen är anpassad för att kunna utvinna så mycket energi som möjligt ur vårt restavfall på ett miljösäkert sätt. Och det behövs eftersom att vi varje år slänger nästan 500 kilo hushållssopor per person i Sverige. Hälften blir biogas, biogödsel eller så återvinner man materialet. Det kallas materialåtervinning. Det som blir över bränns och blir el och värme och kyla. Helst skulle vi vilja materialåtervinna den gamla gymnastikskon, men den består av flera olika material som är svåra att separera. Så vi förbränner skon istället. Genom att göra det återvinner vi skons energi så att den inte går till spillo. Av energiåtervinning får 1 miljon svenska hushåll sin värme. Och bara från den gamla gymnastikskon omvandlas så mycket energi att du kan duscha i 3 minuter och spela mobilspel 4 dygn i sträck. Att ta tillvara på energin från avfall är ett betydligt bättre alternativ än att använda traditionella fossila bränslen. Vi har så bra anläggningar för att återvinna energi från avfall att vi till och med hjälper andra länder med deras sopor. Genom de utländska soporna kan vi värma upp våra hus och länderna blir av med det avfall som inte kunde materialåtervinnas. Det är en riktig win-win-situation. Nu vet du varför vi bränner avfall i Sverige. Och du kan hjälpa miljön genom att sortera dina sopor rätt, för då återanvänds och återvinns så mycket som möjligt.